Grundtal 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 40 50 60 70 80 90 100 1000 1 miljon 1 miljard 1 biljon 1 triljon Ordningstal Första, andra, tredje, fjärde, femte, sjätte, sjunde, åttonde, nionde, tionde, elfte, tolfte, trettonde, fjortonde, femtonde, sextonde, sjuttonde, artonde, nittonde, tjugonde, tjugoförsta, tjugoandra, tjugotredje, tjugofjärde, tjugofemte, tjugosjätte, tjugosjunde, tjugoåttonde, tjugoniende, trettionde, fyrtionde, femtionde, sextionde, sjuttionde, åttionde, nittionde, hundrade, hundraförsta, tvåhundrade, tusende, miljonte. Veckodagar. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Månader. Januari, februari, mars, april, maj, juni, juli, augusti, september, oktober, november, december. Väder. Sommar. When is that? Juni, juli, augusti. Vinter. When is that? December, januari, februari. Höst. When is that? September, oktober, november. Vår. When is that? Mars, april, maj. Färger. Vit. Gul. Orange. Röd. Rosa. Lila. Grön. Blå. Brun. Grå. Svart. Beige.